jag har inte fullt 10 år här uppe. Så att jag tillhör ungdomarna i bruket trots allt vad det gäller anställningstid. Och så att här finns ju en lång historia tillbaka till 1600-talet som började med gruvdrift. Här har varit massa, egen massa tillverkning. Här har varit sågverk. Och olika skeden har den här bruket och den här platsen gått igenom. 1955 började jag, september månad, och arbetade fram till, ja, jag har arbetat i 38 år, jag kan inte räkna ut vilket år tar det blev slut. Men i alla fall så jobbade jag på kontoret, på avlöning och personalkontor. Så att jag anställde lite folk och sådär. Eller många vet under årens lopp. Och när jag började så var det aktiebolag i Stjärnfors Ställdalen. Och sen så blev det ju då Stora Kopparberg som tog över det hela. Och då hette det väl Stora Len. Och sen så var det ett amerikanskt företag som köpte upp oss. Och det hette vi Dexter. Och så var det väl Ahlström efter det, kan man säga. Ja, det är syrtornet. Ja. Med kalkhögarna som kom från kalkbrott här ute. Sulfitfabriken i Ställdalen. Bilderna är tagna när sista skifterna gick. För innan nedläggning 1969. Ja, då det... ser vi ju blötlådan som, där de la i ven. Och som gick in i renseriet. Och då körde de med traktorer från V-vältaren. Den här traktorn kallade de för Kräftan. Då körde en som heter Ernst Karlsson och en som heter Gösta Karlsson. Även kallad Jip Gösta. När det varit mycket ved på så låg snö och allting kvar för dem in. Så då gjorde de en ångkåpa över och blåste ut ånga där. Så det varit varmt innanför. Varför de skulle kunna få ha barken bättre. För det var ju frysen när det kom in, så det var ingen bra kvalitet på det. Denna står om man tittar på, ja, det är ju jag förresten. Står jag tittar på temperaturen. Och denna står jag och kör också. När jag började på allvar, det gjorde jag 57. Men före det så gjorde jag mina första 3 veckor på semestern. För när jag var 9 år. Jag öste bark och gjorde rent det. Det var det första jag fick göra. Sen fick jag väl lite småjobb och var med i renseri och jobbade där på olika maskiner och lite sådär. Och sen gick jag över till den här massagropen och körde den maskin, tog upp massa från kokeriet. Men sen gick jag tillbaka till kokeriet och det var jag hjälpkokare bra länge. Det var jag kokare där. Därifrån till Syrahuset, där var jag bra hjälp. Och lite hjälp gjorde jag i sileriet, så jag var väl på hela sulfitsidan, så att säga. Vickes Helge, Viktor Karls Helge hette han också. Och det var Karls pojk. Troligen är det renblåsning vid ett skiftbyt han håller på med. Han har tryckluften av blåsen. Men då har det brygger Harald. Han kom in i kokeriet och provdelen på kokeriet där vi tog alla prover för att se hur syra och när flisen var färdiga. Det här är slutfasen det här. Det kallar vi för kikprov. Då kunde vi öppna, stänga en massa kranar här och öppna inifrån koken. För han låg på 7-8 kilos tryck. Då kunde vi ta ut flisprover här. Och det absolut det bästa som fanns här. Det var nu sen, ja, när den stängde och sen tog ut proverna här. Det känna på fingret hur mjuk flisen var. Det var en väldig kvalitetsansvar på alla som jobbade. Mm. Alla som jobbade hade det i fingrarna så att säga och i huvudet precis hur det skulle vara. Det fick inte vara något. Det har varit vi lärde ifrån, när vi började från man till man, att hur det skulle vara och hur det skulle göra.
För det finns finesser med saker och ting, hur det ska göras. Nu är vi nere vid händelsernas centrum. Ja. Det är en maskin som gör massan. Dark. De buntat ju. Och sen pressar de ihop. Det här är ju en press det här. Då pressar de ihop och sen hade vi tråd och gillagda här. Som vi fick knyta och göra speciellt snara på. Sen så vart ju buntra så här fina. Det är tjo. Det är Ingemar Nilsson. Ingemar Nilsson. Tjo. Mm. Vi gjorde ju en av de hävligaste kartong i Europa, ja, kan man säga. För det här, alla viskeföretag som gjorde viskekartonger så de skulle trycka på sådana här fina, ja, beläggningar. Ja. Och det var ju inte något annat än det här människorna som gick där. De visste hur de skulle köra. Och likaså råvarorna som gick in. Det var en stor koll på råvaror. Många av de gubbarna som var i blekeri, hade inte blekeri, utan där uppade de färga. Och de hade ju lite vitvaror i, så det skulle bli vitare papper. Och sen, de hade till fingrar hur de skulle göra. Det var inga, de visste att vi hade ju lite till så blir det bra. Och det var det där som gjorde hela finessen, att Ställdalens bruk gick så bra som det gjorde. Det var ju, kan jag säga, stopp överallt på en del bruk och de tar ner de grejer. Men Ställdalen, det har gått. Mm. Och det går än idag. Och det går bra idag med, fast att ändra struktur. Och det ändrar ju från pappersfabrik till fibertyg. Och det gick ju bra det med. För har vi inte fått ändring från fibertyger från pappers, då har nog kanske Ställdalen inte funnits idag. Vår huvudprodukt i Ställdalen är omslag för blöjor. Och vi har lagt ner rätt mycket arbete på att lyckas med den kvaliteten. Och vi har kommit fram till en blöjomslagskvalitet som nu har accepterats av de flesta blöjfabrikerna i Europa. Och man kan säga att med fluffmassa och med blöjomslag så räknar vi med att täcka ungefär en tredjedel av den europeiska marknaden. Nu har allt detta daterats upp till en helt modern pappersindustri och nonwoven tillverkningsindustri som försörjer och exporterar då 95% av sina produkter ut i världen. Jag kom tidigare från teknisk verksamhet och jag vet att när jag började i pappersbranschen för 15 år sedan så skojade jag och sa att jag hade bara två sorters papper. Det var rutat och linjerat papper som man använde när man var på tekniksidan och skriva på. Men papperstillverkning är en otrolig mängd av olika recept eller produkter. Fibertyg. Kanske inte säger alla så jättemycket, men fibertyg är egentligen, kan man väl säga, detsamma som papperstillverkning med vissa modifikationer. Men slutsumman blir då en produkt som man kan väl grovt säga ligger mellan papper och tyg. Användningsområdena är, vi kan ju ta till exempel hygien, medicindelen. Tapettillverkning börjar bli väldigt mycket non-woven tapet som ger stora fördelar jämfört med den gamla modellen av papperstapeter. Kanske inte så välkänt, men automotive, alltså bilindustrin, tar vårt material där det används i inredningen i bilar, kan man säga. Det där är några områden, men även bordsskivan som vi ser här, faneren, den baksidan på den här tunna träytan som vi har gjort är vårat fibertyg. Så att det finns väldigt många olika användningsområden. Mycket av framtiden ligger ju mot att närma sig konsumentledet lite mer. Vi har väl normalt sett varit väldigt industriellt inriktade. Och det har funnits då andra typer av konverteringsföretag som har köpt av oss och så vidare. Nu tycker jag mig se en klar trend till att vi kommer närmare konsument och slutledet. Vi har gått igenom många svåra processer och allt har inte varit frid och fröjd, men nu är vi alltså
cirka 120 personer som sliter och jobbar här uppe, och det funkar väldigt bra. Vi har fortsatt bra utveckling och tror och hoppas väldigt mycket på de här delarna som jag nämnt lite grann om, så att jag ser inga hinder att vi kan fortsätta och utvecklas i Ställdalen. Det ser väldigt bra ut.